för nästa grupp som är Sky High. Och under tiden vi gör det så kollar vi in ett reportage om musik i Falun och Borlänge och om Sky High som är från de trakterna. Tillsammans, som grupp, tre stycken Sky High. Vi är det här lokala bandet som Creek som började vara med. Och det som jag var med heter Sparkling Snaps. Vi var ju ofta, så stötte man ju ihop och sådär va. Och så var vi sugna på att lira ungefär samma musik och liksom inte riktigt nöjda med det vi höll på med. Utan vi ville spela ännu vildare. Och det var för mycket snällpop över våra band och sådär va. Man sökte liksom det här grymma öset alltså. Så vi började på att lira ihop. Höll till ute i skogen hemma hos mig. Kom Börje farande och sen andra som började på sina trimmade mopeder. Jag föll full karriär. Det var dygnet runt om. Fan. Man var ju liksom sugen att jamma med alla människor. Va? Och det är mycket sån här att man lirar med varandra. Och kollar in och sådär. Och lärde sig av varandra. Va? Sen fick jag höra att det kom med en grym trummis till Borlänge och fick reda på var jag bodde så jag åkte hem och knackade på dörren. Och sen var det kärlek då mellan oss. Jag hade börjat spela trummor då när jag var 12 år va? Och sen när man träffade och kom hit till Borlänge och träffade Clas här och då. Jag tyckte det var alldeles, ja, det var rätt stil just som. Det var blues va? Och det var starkt som så där liksom väldigt, väldigt högljudd musik va. Det var liksom en, ett, vad ska man säga, ett otillat ursinnet aggression. Man känner sig skön efteråt. Ja, ja, verkligen. Man hade en skön ton också oh. I huvudet. Det är samma glöd kvar. Det är liksom inget. Lite mera också. Ja, det är det. Ja. Men vi har ju inte spelat ihop under den här mellantiden. Nej. Vi var ju ifrån varandra ju. En massa år och började spela tillsammans igen då för 2,5 år sedan. Jag flyttade ju hemifrån, flyttade ner till Göteborg för att få möjlighet att lira va. Jag hade svurit ner då, aldrig liksom prospekterat med musiken. Yeah! Det är mycket blod över järnverket va, Oman? Ja, sådär. Man kan ju höra en del takter där man går runt där i verket och lyssnar på allt som går och rör sig. Det finns ju en massa ljud där jämt och ständigt. Det är man. Ja. Men också i känslan att jobba där, va? Ja, det är inte något vidare att jobba där direkt. Det är någonting nödvändigt måste man måste göra för att kunna klara sig här i livet. Vi spelar en musik som kommer från Amerika och England om man säger. Det är liksom rötterna i vår musik. Och sen, vi har ju inte skrivit så mycket texter. Va? Det har vi inte. Utan det är ju liksom, vi har börjat med det nu. Va? Och vi vill försöka liksom utgå från oss själva, våra egna erfarenheter när vi skriver texter. Va? Som det känns nu. Fan vet jag, det vet, det är svårt att säga. Det är ingenting som är statiskt. Det är, vi utvecklas liksom hela tiden. Så är svårt att göra texter. Men det är, ja, jag vet inte vad man ska säga, det som vi har nu då, ja. Det är, jag känner som personligen, så för mig, jag vill gärna skriva positiva texter va, för att jag har själv en framtidstro, jag har ingen sån här undergångsfilosof, så jag tror på framtiden, jag skriver gärna om sådana saker som kärlek till exempel, ja, och pengar. Stora grejerna liksom. Jimpa Hendrix hade tydligen en del att göra med Borlänge då. Ja, det. De fanns ju radioapparaterna.
Eller ställa en sån där klassisk fråga. Det var engelska pop-tin, ja. Ställa en sån där klassisk fråga. Hur blir man så där bra att spela gitarr? Ja, man får väl hålla på och spela lite. Det är ju så. Man har ett intresse så. Och det är starkt nog liksom att haka på det så. Fortsätter man att spela. Man lär sig mer och mer grejer. Va? Man blir ju aldrig fullärd på ett sånt instrument. Eller på något instrument överhuvudtaget. Det finns ju alltid som man kan jobba med. Berätta lite grann om hur du blev sådär Jimi Hendrix-freak. Ja, fan. Det var väl... Det var ju som en naturkraft som slog över. Man slog på radion och lyssnade på Luxemburg eller något annat. Det var ju nästan ständiga liksom på både vardagskvällar och helger. Så hörde man någonting. Vad fan, vad är det där för någonting? Va? Det lät helt annorlunda mot den andra musikstilen som man lyssnade på. Det var liksom råare och naknare, om man ska säga. Det kändes jävligt starkt alltså. Jag letade efter den där skivan, Hey Jill tror jag den hette. Ja, sen var det klippt och det kom den här Purple Haze och de här. Det var ju som vidd på det hela va. Det var från det rena som typ Shadows melodier till vilda tjut. Man hade aldrig hört något liknande från en gitarr va. Och det där spelade vi då hemma på ungdomsdanser så där. Det slutade med allmänhet med att folk gick ut. Kör här. Det var 3-4 diggare som satt på det. Det var en underbar tid då. Mm, ja, det var ju väldigt skojigt. Det kom många människor fast att det var enkla tillställningar. Det var väldigt roligt. Vad spelade någonstans då? Ja, det blev mest bygdegårdar och folkets huslokaler i trakten. Spela på danser alltså? Ja, det kan man säga. Vi brukade vara ett par grupper då som spelade på kvällen. Man delade på kvällen på två band eller så. Så på den tiden så fungerade det att spela rockmusik som dans? Ja, det gjorde det. Det var jävligt kul alltså. Det var en jävla stark grej. Clas Yngstrom, gitarrist och Jimi Hendrix-freak i Sky High, sa det. Ulf Åhman och Börje Olevall, trummis och basist i samma grupp, träffar vi också. Och Jimi Hendrix-inspelningen, det var från 1967 och producerad av Johan Segerstedt. Nu en låt med Mr. Weed från Falun. Sen återkommer vi till Sky High. Chans med Mr. Weed från Falun. Och Eva hette den förra låten som Mr. Weed spelade. Det glömde jag visst att säga då. Rigga för rockkonsert, det är en jätteapparat. Förstärkare och högtalare ska bäras in och ut mellan varje grupp. Trummor monteras och ljudet ställas in. Det är det vi håller på med just nu på Midwinter rockscenen. Så därför fortsätter vi ett tag till med att träffa Sky High här bakom scenen. Jag är glad man går ut och hör hur de lirar nu alltså. Det är så jävla kul alltså. Jag tror folk ser med lite andra ögon. De är tyngnare och gör det. Och det har ju blivit mycket öppnare när det gäller rockmusiken och sådär. De är på att bli accepterade alltså. Jag tänkte på det, för nu kommer ni ut med hela förstärkeriet. Hela Sky High drar ut på skolorna och lirar. Jo, det har ju varit enormt positivt alltså. Vi kör ju på många olika grejer. Dels så har vi sådana här klass... Ska man säga? Lektioner. Ja. Vi talar om hur musiken och vad vi har fått, var det kommer ifrån. Och vi spelar gammal blues och modernare tongångar. De får pilla på instrumenten och berätta om olika ljud, hur det kommer fram och så vidare, om tekniken och så där. Och sen har vi källarband, amatörband, hobbyband alltså, och skiftande slag från 11-åringar till 40-åringar då, som vi lär ut repertoar, vi lär dem lite låtar och vi hjälper dem att arrangera sina egna låtar, vi ger dem tips hur man gör en demotape och hur man tar kontakt med arrangörer och så vidare och vad som krävs och så vidare. Vi hjälper dem med ekonomi så att de inte gör samma dumma grejer som vi har gjort.
För det mesta så är man ju liksom hänvisad till musikaffärerna, va? Och det är kanske inte den allra bästa liksom handledaren man kan ha. Utan det, de är ju liksom så penningkåta så det är inte farsan som fixar borgen och sen så är man snarare om halsen. Så sitter man hemma med en sån här transistoriserad 1000-watts Rex som inte går att få ett vettigt ljud. Jag vill gärna varna alla som tänker att köpa sig något instrument och som inte kan känna till grejerna. Tänk efter liksom, vad är det för ljud ni vill ha, va? Och ta reda på någon som lirar, som kan någonting om det här, som inte har någonting med musikaffär att göra. Och snacka med dem i första hand. Bra regel. Ja, det är en bra regel. Kloka ord där. Och en galen gitarrist var det som sagt, Clas Yngstrom. Och nu är det färdigriggat här på Midwinter rockscenen. Så här har ni dem direkt, Sky High. Tack så hjärtligt. Detta var alltså Purple Haze av Jimi Hendrix. Vi fortsätter med en annan av hans låtar. Come on! Kom igen alltså! People talking about it just don't know. What's in my heart and why I love you so. I love you baby like a mine I love gold. Come on sugar, let the good times roll.
understood. It's even nicer when you're feeling good. You got me flipping like a flag on a pole. Come on, sugar, let the good times roll. Let the good times roll. Let the good times roll. Times roll. Kanske har jag talat om the watusi, the twist, shake och the bump. Nu kommer vi med våran dans här alltså. Do the skida. Kära älskade vänner som ska hjälpa oss nu med lite sång. Vi ska dra en egen låt över alla gränser. Låt oss älska varandra. Come on.
jäkligt skönt alltså. Vi ska spela en vals. Kan ni dansa vals? Jaha, det var inte dags för den än. Vi ska ta en boogie först. En egen boogie som jag har gjort. En skyhög boogie. Naturligt hög alltså. Monotona grön, samma musik utan känsla, samma liv utan liv. Varje dag samma sak, ändå mår jag som en frisk. Jag vill lira sköna låtar på många olika sätt. Vi lägger själen i musiken och det känns helt rätt. Kom igen med vad du har. Och jag slåss med oss ett slag. Det går som vågor mellan er, men ni tänker på något skönt. Luften är het och explosiv, musiken är ett jävla liv. Diskongen går hela natten, det spelar ingen roll. För vi är gärden överallt, i både dyr och mat. Yes, I just smell it all. Säga. Tack så ni har. Ja, nu kommer den här valsen. Nu har ni chansen igen alltså. Manic Depression. Bra. Thank you.
Depression. Ja, det är bluesdags. Tycker ni om blues? Det gör vi också. Den här låten handlar om ett rött litet hus. Red House. Sister, we're here.
Ja. Stone Free kommer här. En svängig danslåt. Vad säger du? Ski. Every day in a week I'm in a pitiful city. If I stay too long, the people try to pull me down. They talk about me like a dog. They talk about the clothes I wear. That's when I got to move before I get square. Plastic cage, but they don't realize it's so easy to unbreak. You know, sometimes I just get the feeling of my heart running hard. That's when I got to move before. Hey, that's why you can't hold me down. I don't want to be child. Tack ska ni ha. Härligt. Jag är död idag, kallar vi den här. En Jimmy-låt som jag skriver svensk text till. Oh.
Titti och Karin kommer igen här. Hjälp oss med nästa. Shot your own woman down to the ground.
gonna go. Thank you.
Karin Gren. Och det är så här va, att det stället som vi kommer från, det heter Dalarna. Detta är en hyllning till Dalarna. Nästa stämmer så det blir en bra hyllning. Visst, detta är vår sista låt. Jag sitter där på min stubbe ute i skogen och läser bollen i tidning och tycker livet är skönt. Karo han springer framför mig där. I munnen så har han korven som jag just köpte åt han. En på Gegges korvbar nere i Borlänge. Och då tänker jag på alla stackare som tvingar att bo i storstäderna. Det är synd om er alltså. You were never caught.
escape. Now it's the time of day. I will dive on the bottom, and maybe I will never come up. You see the sun gonna shine my back door. See the sun gonna shine my back door someday. Now what's the diving dog? I would die to the bottom, and baby, I would never come on. Yeah. Yeah. Since the sun gonna shine my back door. Since the sun gonna shine my back door someday. Yeah. My back door someday. The wind will arrive and blow my natural blues away. Tack och god natt. Så gott. Ha det så gott. Där hade ni Hound Dog med Sky High. Clas, Börje, Ulf, Karin och Titti. Sky High alltså. Och nu har vi bara en grupp kvar att kolla in direkt här från Midwinterrock-scenen. Det är Rekyl alltså från Luleå. Och då måste vi som vanligt göra en del omflyttningar av instrument och förstärkare här på scenen. Och under tiden så kommer här ett reportage som börjar i Sundsvall och innehåller musik med grupperna Vacuum, Strike, Makeup och så slutar det hela hemma i Rekyls trakter i Luleå.